Kör på, jag såg en ekorre här precis. Jag ska kolla lite om jag... Där, oh my god, det var en... Vad är det nu då? Där är den, där är den, där är den. Jag såg den, jag såg den, jag såg den. Jag ser den där. Där under är den. Ser vi där, den klättrade ut där. Klättrade in där. Jag såg den i trädet också förut, men nu kollar vi på den här. Som jag hittade den.